Uppgift nummer 5, maximala antalet pulsslag per minut, P, kallas maxpuls. Maxpuls kan enligt en modell beräknas med formen som ni ser här. Men jag skulle kunna skriva den här som x då. Så är det P är lika med 220 minus x ser jag där då. Philip har en maxpuls på 190, alltså 190 här. 220 subtraherar med x. Som ni ser nu kanske är att skillnaden mellan 220 är x. Så har jag ju 30. Så x skulle vara 30. Jag kan visa det genom ekvationslösning här. Så att ni ser det. Så 190 är lika med 220 subtraherar med x. Så jag subtraherar med 220 till båda. Så har jag negativ 30 där då. Minus x där. Så har jag negativ till båda. Så det är samma sak så att säga x är lika med 30. Okej. Så Philip är 30 år. Det vill säga för Klara nu då. Puls för Klara är 220 minus 15. Alltså hälften så gammal som Philip. Så det måste vara 205 här. 205 pulsslag per minut.